Hör inte hur jag är ute en kväll med en brud som jag träffat och som bjudit på dejt. Vi drack en flaska vin, åt en bouillabaisse, drack en liten drink, men vi jobbade tillsammans. För hon sa nu vill jag ha dig baby, jag står bara här i bara ta mig baby. Så vi är män och sen plötsligt låg jag bak för den naken i sängen. Hon sa nu tar jag dig till himlen. Du och jag under täcket, baby. Det har gått flera veckor, baby. Sen vi låg där hos dig och du frågade mig, ska vi göra något äckligt, baby? Jag låg där naken och ängen, baby. Jag låg där naken och ängslig, baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man gör något äckligt. Veckorna har gått rätt så fort, jag har fått fett mycket gjort. Men jag känner mig rätt äcklig. Jag har varit från morgon till kväll, längtat till kommande helg. Nu jag får komma hem till dig. Vi kan ta vid där vi slutade förra veckan. Låt mig få bara ta en dusch. Sen gör vi det där som inte slutar för de flesta. Det de tycker jag blir kurs. Men jag vill ha mer än en rillektion hem. Och jag tror faktiskt jag är redo. Så uppkänningen var föreslog. Och jag lägger inte in något veto. Du och jag under täcket, baby. Det har gått flera veckor, baby. Sen vi låg där hos dig och du frågade mig, ska vi göra något äckligt, baby? Jag blev tagen på sängen, baby. Jag låg i naken och ängslig, baby. Men det kändes okej när du visade mig hur jag gör något äckligt. Ska jag ringa jag? Säger aldrig nej. För nu vet jag jag vill ha. Så du får gärna vad du vill med mig. Jag ställer inga krav. Säger aldrig nej. För du gillar det så bra kan jag dra. Men du får göra vad du vill med mig. Du och jag under täcket, baby. Det har gått flera veckor, baby. Sen vi låg där hos dig och du frågade mig, ska vi göra något äckligt, baby? Jag blev tagen på sängen, baby. Jag låg där naken och ängslig, baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man gör någonting äckligt. Ska vi göra något äckligt? Ska vi göra något äckligt? Ska vi göra något äckligt?